På Strömvallen så är det gästande Örebro som tar ledningen. Det är Alejandro Bedoya som stjäl bollen, kommer till avslut. Hugosson räddar. Returen ut till Samuel Vovoa, lämnar över till Paulinho som bara smeker in 1-0 bakom Hugosson. Hans andra mål för säsongen. Det där sker efter 28 minuter i spel. En match där var ganska mycket chanser för båda lagen. Men det är alltså gästande Örebro som tar ledningen genom Paulinho.